Välkommen. Du hade en som kom senare i alla fall. Jo, så var på fest. Och så var det så roligt då. Alla fruar så här framåt halv två tiden så här körde. Nu ska vi gå hem, Kalle. Och den står liksom 50 år. Jag kan få ut en liten kväll. Det är lördag, jag kan få gå och lägga mig när vi. Nej, nu ska vi gå hem. Okej. För ett och ett halvt år sedan skulle min fru ut och köpa kläder till sig. Det var verkligen en resa som hon sa, vill att jag skulle följa med, va? Så hon sa, följ med. Och när hon pratar så med mig för att jag förstår lättare då. Ja, men det blir kort och bra, va? En stavelse. Följ med. Okej, jag är med. När min fru säger, följ med, då följer jag med, kan jag säga. Så nu skulle mamma och jag ut på stan och köpa kläder till mamma. Och jag kan ju berätta för er kvinnor att när vi män går ut och köper kläder, då vet vi vad vi ska ha. Vi ska ha en kostym. Vi vet dessutom var den finns. Är det som Maurits? Vi råkar dessutom veta vad den kostar. 1485 kronor. Vi tar med oss 1500 spänn, för säkerhets skull, för oförutsedda utgifter. Går och köper kostymen och går hem igen. Det är ingen stor grej i en mans liv. Det är ingenting vi planerar en vecka i förväg. Ingenting vi analyserar månader efteråt. Vi går och köper en kostym. För en man är det ganska enkelt. Jag kan säga när min fru skulle köpa kläder. Affären hette Stockholm. Den hade tre avdelningar. Östermalm, Södermalm och Vasastan. Och innan man vande sig. I första affären då stod jag fortfarande och tittade på alla plagg här. Då vände jag mig om. Då var på väg ut. Vi har varit inne i 11 sekunder. Hon är på väg ut. Så, skulle du inte ha något här? Nej, de har ingenting här jag vill ha. Min fru kan inventera en hel affär på 11 sekunder. Behöver ni hjälp på lagret någon gång? Ring min fru. Medan vad gör hon i nästa affär? Jo, då ser jag henne på väg mot ett provrum med en dräkt över armen. Jag frågar, skulle du köpa en dräkt? Nej, men jag vill prova den. Det är sällan vi killar gör den grejen. Det där var en ful kavaj, den vill jag prova. Hemska byxor då, kan jag prova också faktiskt. Snygg skjorta, den kan du slå in direkt bara. Det är helt otroligt alltså. Har du varit med en kvinna någon gång och köpt kläder? Du har det. Vad heter du? Perra, du verkar vara hyfsat normal. Får jag fråga dig? När du går och köper kläder, brukar du då ta en kostym och hålla den framför dig? Alltså hon handlar allt om dig. Jag kom upp i den åldern. Ja, det kan du. Jag har fortfarande lite rörelsefrihet där faktiskt. Kalsonger får jag köpa själv. När jag ska på turné. Jag fattar inte vad det är ni kvinnor får för budskap. Det enda budskap jag får det är liksom, nu står jag här bakom en kostym. Nu står jag vid sidan av en kostym. Nu står jag fan bakom en kostym igen. Labero. Alltså, dessutom kan jag berätta för er kvinnor att när vi män kommer fram till att prova ett plagg, då börjar vi i stora storlekar och så arbetar vi oss med. För att det inte ska göra ont. Inte min fru. Det är plötsligt att den här kjolen ska jag prova. Ja, vilken storlek? 34. Hon är alltså 1,72 och väger 65 kilo. Jag kan säga att 34 passerades 89 i god fart. Och så säger hon såhär, de måste vara små i storlekarna. Är de italienska? Nej, de är spräckta i sömmen, det var de just nu kanske. Det blir en helt annan resa. Och det där är också någonting som jag alltid räcker på. Vad är det som har fått den västerländska kvinnan att tro att man ska vara så smal som möjligt? Vi män tycker inte om tjejer som ser ut som... Det är inget skönt att lägga huvudet mellan brösten halv eller. Vi vill ha till en lalalalalala. Och liksom det, och jag förstår att ni anstränger er just med allt det här med vikter och grejer och håller på. Ni, alltså jag har ju grundsynen att kvinnan är oerhört vacker, mannen är fruktansvärt ful. Det underrättar min heterosexuella läggning, någonting alldeles oerhört. Och därför är jag så fascinerad av att kvinnor som redan är vackra, va? Ni spenderar 10 gånger så lång tid som vi killar i duschen.
Och dessutom har ni preparat där inne som vi inte vet vad det är. De gånger vi går in i duschen ska man tvål. Body luce, vad fan är det? Tvål. Chauffeur Kream, vad i helvete? Tvål. Balsam. Ah, jag vill inte dö än. Tvål. Och sen kommer ni ut ur duschen. Och ni doftar som en liljekonvalj i junimorgon. Och då börjar ni välja nya dofter som ni ska förstärka detta med. Och vi står fortfarande, nej fan, duscha i morse. Får fan räcka för idag det, va? Torka ut huden, vet du. Sen när ni ska klä er så provar ni er igenom 3-4 olika jädra ekipage av kläder, alltså. Och vi står fortfarande med någon fot att, ja, det här kan man nog använda en gång. Den klarar sig nog en kväll till. Alltså, kvinnor har ju till och med gått så långt så att ni fixar till era egna kroppar som redan är bra från början. Jämfört med våra är de kanon, kan jag säga. Jag såg för några år sedan ett program med Britt Ekland, världens mest avspända programledare innan. Det ser ut som att man gått på ecstasy i 15 år. Kan ingen ge mig min volumpump nu, snälla? Och det var ett sånt här program som handlade just om bröstfixning då. Jag är ju så naiv, jag trodde man satt in en spruta från sidan så jag sa, ja, lite större, nej, lite mindre. Ja, där, ja, så, där, ja, där, ja, så, där, jo, jo. Men det visade sig, det var det inte alls. Det visade sig att det var små, transparenta kuddar. Man såg att de var sköna att hålla i. Jag tänkte direkt, vad fan monterar de in dem för, tänkte jag. Häng dem i ett band runt istället så slipper vi skära i kroppen här. Jävla praktiskt när man åker på turné också, de där tar jag med mig och Men, så i detta program hände någonting mycket underligt. Så fort Britt Ekland fick tag i en sån här kudde så la hon upp den på en bardis, slet av sig ena högklackade skon och gick loss utan halvvittig. Katäng, katäng, katäng! Och den höll. Men det är inte nog med det. Det visade sig att de som sålde de här produkterna, när de förevisade dem på mässor och liknande, så körde de över dem med bil. Och de höll. Och det är klart, nu börjar ju sjuk hjärna arbeta. Nu kan man ju tänka sig Britt på väg över E4 någonstans vid Järvakrog. Och så norrifrån kommer en 40-tons ASG bara splatsch! Inte ett skit kvar av Britt. Men så efter 15 sekunder, gojgada, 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 gojgada. Varje gång man passerar Järva, ptop, vad var det? Bara Britt, bara Britt. Ja, det är underbart med film. Vi män, vi är ju lite sjukare om man säger så. Såna här grejer liksom, det är bara, det är trevligt, det är kul, det är bra. Allt vi män gör, det är helt fel. Så har ni nu att Flink kan vara på G igen. Och det är också sån där som jag tänker, gud vad vi är konstiga. Han var, alltså, han var militär. Och så mördar han 7 pers, då får han inte vara militär längre. Nej, vi kan ju inte ha folk som dödar. Är du med? Vi vill ha killar som aldrig haft en tanke på att döda. Då får du vara med i försvaret så att vi kan lära dig att döda. Du ska lära på våra villkor. Men det är ju sjukt. De tog en engelsk massmördare för 2,5-3 år sedan. West, han hade mördat 18 personer, murat in dem i sin egen husgrund. Det första de gjorde med den killen, det var att ta in honom på psykiatrisk undersökning. Ja, kanske är något fel på honom. Man vet ju inte, det är en man i alla fall. De sa nu i den här debatten om sjuksköterska att vi skulle ha fler män inom vården. Nej, nej, nej. Det är vi som behöver vård. Fortsätt att jobba där, kvinnor. Hjälp oss igenom krisen. De säger nu också att vi ska hitta nya straff för alla brottslingar. Vi måste hitta nya straff. Och jag säger ja, vi måste hitta nya straff. Vi kan inte låsa in folk, vi kan inte ha dem lösa. Och ändå har vi i Sverige varit inne på rätt vägar där. Jag vet inte om ni kommer ihåg när det gäller nya straff. Sverige har tänkt till en gång. Billy Butts dom i tingsrätten. Där han fick ett papper där det stod hans hetsiga temperament tillsammans med hans något särpräglade utseende är inte ämnat att väcka sinnesro hos unga kvinnor. Tänk er att få ett papper. Från en svensk domstol. Där det står, du är ful. Va? Det är jävlar mig livstid. Hur många rökare har vi här ikväll? Applådera ni som är rökare. Icke-rökarna, applådera nu.
Har ni märkt innan jag frågade rökare vilken lugn och avspännande? Det var liksom, jag har gjort mitt val, jag vet att jag kommer dö, jag lever i harmoni. Hörde ni knäckade? Nej! Jag vill aldrig dö! Det är nervtrådar och novalikol och skit, jag tror fan att Astra går bra i det här landet. Jag säger det, jag skulle gärna sluta röka om det inte vore just för alla icke-rökare. Jo, men en del är trångande liksom, jag har bott i den här dörrspringaren hela livet. Ja. Kom inte rök i min dörrspringare, det är en rökfri dörrspringare. Den värsta vet du det, det är hans konferens. Jag har slutat, Lenny. Det borde du också. Se på mig så bra jag mår. Okej. Och jag tror inte jag skulle vilja sluta röka heller. Jag tycker så mycket om att vara utomhus. Vad hittar ni oss rökare 90% av gångerna? Utomhus. Minus 27 grader utanför flygplatsen. Hojatata. Minus 10 utanför arbetsplatsen. Hojatata. Icke-rökarna går där inne. Vad gör de där ute? Hur kan de lämna den här trevliga asbestfläkten? Tänk om alla gick ut och skulle kvalsterna bli alldeles ensamma här inne. Men jag vet att det inte är bra att röka, jag vet det. Jag såg på tv för 2 år sedan ungefär ett program som var det tuffaste jag har sett någon gång i svensk tv. Det var från en sån här lunga, en sån thoraxavdelning där de satt som hade rökt mycket. De hade dessutom rökt väldigt, väldigt länge. Det var liksom avdelning 5, avdelning 6, avdelning adjö, där satt de här. De hade inga besökstider längre, folk gick förbi och bara sa hej då, bara så. Och där satt en man, dagens sanning, han hade rökt så mycket så han hade rökt bort den här biten, alltså härifrån och ner hit, bortopererat så, kromad skål, ut till höger, hej med dig. Och så hade de gjort ett hål i halsen på han, som han pratade igenom så här. Jag har varit här rätt länge. Ja, hur mycket har du rökt då? Så mycket jag har vunnit. Men tro mig eller ej! Rätt som det tar karfan upp ett prins. Wogala! Nej, men det kallar jag seriös rökare alltså. Sån ska jag bli. När det gäller rökning måste jag också tillägga. Alltså, jag är nämligen gift med en invandrarkvinna. Hon har dessutom varit gift förut, vilket bara visar att jag är miljövän. Jo, men återvinning, för fan, jo. Jag såg henne, jag tänkte, henne kan man nog använda en gång till, tänkte jag. Alltså, det backar en slag här inne. Och tack vare att hon är invandrare då så får man ju besök ifrån sydligare trakter. Och för första gången det hände var för ungefär 5 år sedan. Upp ifrån Napoli kom 3 kusiner, män i min egen ålder. Och man märker ju direkt liksom, solen har ju kokat deras hjärnor i flera tusen. Jo, det är ett Caligula-träsk som är på turné, alltså de fattar ju inte vi här uppe i Norden med våra nedkylda hjärnceller kan tänka ut sådana tankar som vi kan. Jag kan berätta för er att första kvällen de var här så var vi bjudna på en privat fest. Och då ville värdinnan där att vi skulle röka under köksfläkten. Vi ska sätta face på mig, italienare. De fattar inte sånt. De inser inte skärmen att slå ihop 4 skäggiga face och backa upp ut ring. Och den har en grej såhär, ah, molto bene, bienvenuti a Suecia, ah, si. Så stela. Sen kom ju en 3-årsperiod där jag inte överhuvudtaget vågat ta hit dem. Jag menar, tycka illa om släkten är väl en sak, men att bjuda dem på Ny Demokrati kunde ju vara ta hit. Jag hörde Vivian Fransén häromdagen igen. Alltså, första gången jag hörde henne tänkte jag, fan, mängder det lyckades med ett experiment. Jag är så naiv. Jag trodde att Sverige som har haft utbildning så här länge, demokrati så här länge, då trodde jag liksom att humanismens tak på något sätt skulle stiga. Men det är ta med fan som så fort det tajtar runt ekonomikulorna, då kommer groppen.